Man har tränat på i alla fall. Jag har sett lite träningar med. De kan det här om de vill. Ja. Oj, där kommer den. Ja, det brukar som röra målet. Magnusson och Bergstrand som får assisten på den där. Ström mot en. Snyggt. Ja, där. Ja, Boström gör en riktigt snygg sak där. Fint på här, sen så får han ner.